Hej hej och välkommen ska ni vara till ett helt nytt spel på min kanal. Och idag spelar vi faktiskt Assassin's Creed Origins. Och det släpptes för bara en liten stund sedan faktiskt. Så jag tänkte att vi kan väl börja med köra lite Assassin's Creed Origins, det nya du får på min kanal. Så nu ska vi håll. Okej. Här verkar vara något loot. Pengar. Så jag har bara gjort färdigt. Jag har fem. Vad kan det vara? Knappt 5 minuter in. Vi testar väl att gå upp här. Eller vi kanske ska ut där. Jag har ingen aning. Som sagt, spelet är blekaste aning vad vi ska någonstans. Om vi kör den. By the way, vi sprang ju som sagt förbi något. Nej, dit får vi alltså inte hoppa. Om vi går upp på den pelaren. Om vi nu får det, vill du säga. Någonting. Wow. Vi testar väl att spränga hitåt. Wow, här var det. Oh, by the way, vi sprang förbi något. Ska vi se var vi ska någonstans. Så jag bara startade upp och gjorde det första där. Och ställde in lite. Nej, där kunde vi inte. Utom att. Väldigt mycket av knapparna är inte som jag är van vid, som sagt. Och allt för att hoppa upp här. Och då kommer vi. Ah, så. Sådär. Då har vi tagit oss hit i alla fall. Den springer man inte med. Den springer man inte med. What was that? Get him! Oj. Som sagt, jag är. Väldigt nöjd på det här, så jag har inte kommit in redigt i knapparna. By the way, vi behöver nog dra ner volymen lite till, känns det som. Den och så då. Dodge. Så. Det är något som inte redigt stämmer, som vi hör inte redigt. Ja, det var mycket underligt. Dialogboost. Ah, ja. Det får väl vara som det är då. Finns det inte typ som vanligt? How have you been holding up since I left? Ah, it has been difficult, Bayek. Without you, the villagers look to me to keep order. But the soldiers have set up a garrison and they rule over all. A garrison in Siwa? Ptolemy wants the entire region kept on the hill. I do my best to keep the villagers out of trouble. I could use your help. I'll do what I can. But do not forget, I have my own justice to pursue. Ah, I knew I could count on you, Senny.
What happened here? The garrison soldiers are brutal. So that they will see the mycket bättre ut i alla fall. And worse. Så jag hoppas att ni vill se mer utav Assassin's Creed Origin. Ja, och så får ni inte glömma bort att tumma upp klippet. You owe all you have. Your farms, your goods, your children. Men åsna i vägen. Ja. Hittills gillar jag det faktiskt. Än så länge har jag inte hittat något fel på att man säger så. Så jag har väntat i typ, vad är det, 3 månader på att spelet skulle komma. We all have learned to obey and keep our heads down. You see how it is. Let's not attract attention. Are you going to go to your house? Nothing there for me. Ah, home. Leave your mount. You will not stray far. Go ahead on in. One of the dummies is sturdier than the other. More arrows in the rack over there. Huh? Den då? Den var jäkligt snygg. Det kommer jag få jag. Okej. Så ni får gärna skriva i kommentarsfältet i sådana fall om ni vill se mer utav Prepare an ambush. Assassin's Creed. They will find my letters and burn down my place. I will be executed. Don't worry. I will take care of this. Watch out. See. Okay. What's that? Who's there? Vi ska nog förflytta. Och Are you here? We just want to talk. Do not leave the bodies out in the open. Så. Den var rätt snygg faktiskt. They will not see him here. Så jag tänkte att vi ska väl försöka göra detta. Färdigt. Där, okej. Som sagt, jag är ny på detta nya Assassin's Creed, så jag har inte redigt någon koll på hur man redigt gör en. Okej, jag är alltså den äldste utav skit, de har hittat honom där. Okej. Jag går upp. Eller, vi går upp på detta alltså. Die, you world. Aj. Ska vi se. What? That does it. Thank you, Bayek. I told you these Nakatiadids do not care. I cannot believe they're gone. It is sad. Come upstairs. I will show you all the magi duties. Jag är lite tyst mellanåt, så är det bara för jag är lite koncentrerad faktiskt i detta nya Assassin's Creed. Jag fattar inte varför vi inte har någon prat. Att vi inte hör när de pratar. Oh nej. Det var. Där gick vi i alla fall upp i 2. Oh. Då ska vi se. Hur man gör det. Tab.
Många... Taget. Okej, okay, ja. Quest. Okej, okay, gear. Okej, okay, den är ability och sen, vad det är då för skoj? Okej, okay. Men nani, nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Men glöm inte på att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera, så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på min kanal, så ni får så pass länge. Här då. Den är nästan... Eller? 40-41 per sekund.